Ah, ok. Ja, Iris att jag ramlade och så väntade jag på dig. Jo, om jag ramlar så väntar på mig. Halter. Det är ingen som har någonting att slänga eller kasta eller någonting. Jo. Och jag har en boomfine. Släng den. Jag har en pipe bomb. Okay. Ja, släng den då. Och så gå in där borta. Ja, och de hade kunnat flytta på mig. Jag får få en stor rygg på mig. Fan vad bra. Ska jag till hissen här ska jag gå. Nej. Nej. Men han. Det var en som bankade på mig så den jag kom Marcus, kan du. Nästa gång jag fälls dör. Den här åker upp den här. Ni måste upp där. Vi var. Vad fan. Hissen åker upp här så vi kan komma över. Reload. Let me have him. Tre. Shit, motherfucker. Här är Jocke på mig. Ja, jag är lite ner. Jag vet inte varför huvudet. Ja, men jag laddar om. Jag kan inte göra någonting. Hinner jag? Ja, ja, mig hinner du nog, men... Nej, det här kommer han inte på. Nej, men jag nu dör jag 5. Nu dog jag. Spring du ut eller? Jag har en defib på mig, det är jävla bäst. Spring! Skjut inte på den! Spring! Kommer den tanken var? Också? Spring! Spring! Ja. Men vart? Fel håll! Fel håll! Nej men... Ja, ja. Det är jag. Du skulle ju springa åt det hållet där tanken kommer ifrån så. Ja, den var helt jävla hopplös, den här jävla skitbanan alltså. Det går vi inte spelat det här nu, för att jag tappar just det. Nej, men vi har inte dött innan. Det var första gången. Från... Oh, aj. Excuse me! Excuse me! Ja, jag ska fan ha den där. Nu vet vi att vi ska bara springa här om han går en rakt över. No. Reloading out there! I got this girl all gassed up, but she ain't going nowhere with that door closed. There's a generator out back. If you can get the power on, we can fly out of here. Okay. Hey, look out! Reloading! Det är ifrån vi kommer sen. Det är ifrån vi kommer sen. I'm a reload. Men jag sköter han ju. Reload. Ja men, det är samma här liksom. Vad fan? Reloading. There's a pipe bomb here. Ja just det, jag har en pipe bomb. Nu springer vi alla ner i en grupp. Ja, jag tror också det. Det är ingen mening att stanna kvar här uppe faktiskt. När ni är här på plats här så går vi alla samtidigt ner. Ladda om bara. Ja, kör på. Är ni färdiga? Hoppa inte ner där för den lilla skaran kan... Kan jag rädda dig senare. Ja, jo, det är det. Jävlar, vilken lång väg du var att springa då. Ja, det är perfekt. Ja, jag har den då. I got this one. Det är fyra, det är två till.
got one. Oh. Fuck that, det var inte hoppade. Wow. Au! Ja, ni behövde inte springa så långt tillbaka. Eller? De har kastat upp dem hit upp. Ivan. Mm, jag healar. Would you mind not shooting me, please? I got one. Nej. Oh, en hunter på mig då, såklart. Aj, kör, kör! Ja, det är... Fan. Jag är på väg mot det. Jag är nere. Charger eller tank? Charger var det. Shoot me again. Shoot me again. Shoot me again. Det är ju... Ja, men flytta på, jag ska ut. Jag total dog ju nästan när jag var planerad. Ja, det gör jag med. Jag tror ni healar mig. Det är bara så. Har vi allt nu? Ja. Då går vi. Nej, vad fan! Ska vi sätta på strömmen nu eller? Ja, vi ska ju det. Vad märkigt. Åh, jag bråkar med spittar. Nej. Ja, ja. En tanke över på gången så. Medkit på väggen där. Nej, vad? Ja, det är borta den här. Aj! Var är jag? Här är det. Var kom Johan? Var kom Jocke? Här är nere. Nej, vi ska upp dit och power. Hela jävla vägen. Men det räcker ju att den går upp. Ja, ja, det gör det faktiskt, för det kommer mer bergast där. Vet du inte det? Jag stänger. Nej! Sen ska man ju trycka på den elevator-knappen där. Så nu är det en boomer på taket. Ja, bra. Nu ska man trycka på den här hissknappen här. Så åker hissen upp. Och dörrarna öppnar sig, så är ni beredda. Boomer på taket. Ja. Nu kommer en tank. Tror du hej? Han kommer denna gång. Jocke bakom er. Ja, just det. Jocke var ju optimalt. Verkligen. Tack. Kom nu. Jag går, jag springer upp lite. Jag måste ha bort den. Herre. Vad ska jag bara? Jag öppnar dörren här uppe. Jag tror vi ska in i flygplan någonstans. Kan inte göra det än. Nej. Jag skulle ha fightat här lite också. Det kommer massor. Backar Marcus lite. Nej men. Du, vi ska in där bak då. Ingen aning. Jag har en jockey på mig. Charger på gång. Nej, det är en tank. Jag menar det. Här är ju ammo är borta också. Japp. Han är på väg. Nej, han är på väg på mig. Uppehåll någon där. Jag har en hand på mig.
Oj. Fan, du ligger precis bakom flygplanet så jag måste gå hela vägen nu. Fan vad dumt. Jag kan inte byta. Tack mig. Jag ringer här. Här, baken. Jättebar. Var? Den öppnar sig men sakta. Vilken var? Bakom våran. Ja, här baken. Wow. Okej. Alla med? Friendly fire incident system. Det är nog något ganska högt på den här skolan. Det var verkligen. Ja, det är det. Jag har satt upp oss och flygplanet hela tiden. Ah, herregud. Det gick snabbare än det ändå. Men det var utan sjuvista med skolan. En 28, det är rätt mycket. Alla dog vägen. Ah, svenska varg. Ah, just det. Åh, herregud. 9. Jag slängde nog bara igen 2 målet och så. Nej, 3 på det. Gånger liksom. Ja, jag råkade befinna mig på samma karta som Witcher. Så var det. Det är bäst någonstans. 10% är bra.